12.24 för matte 2a och matte 2b. Eh, jag skulle vilja visa först genom den här. Eh, så tar jag den här. Om jag läser ut en och då där så flyttar jag. Då får jag 2 x min minus 2. ja. Den andra så får jag 3x 3x minus 1 dividerat med 2 det var den, så får jag intersection där, gissel yes, so. Intersection. och x är 3 och 4 ska det vara och då nere den Klart för er om ni vill göra det med mina räknare. Vill man göra det med, med GeoGebra, alltså vill ni välja väljer ni att, att uh, använda GeoGebra, det är också okej. Okay. Det är också en variant. Det finns lika varianter. Vill ni använda, ni har ingen grafräknare så använda Genom att rita, de har inte sagt att ni ska använda eh, vad heter det? De har inte sagt att ni ska använda inspektionsmetoden. Så har vi den andra r 2x-2. minus Man skriver. då börjar jag med minus 2 där. Minus två och sen 2 x, det skulle gå upp så mycket. Så. Och den andra skulle vara ett och ett halvt. Eh, det skulle börja med negativ en halv. Där. Jag ska bara göra större så att ni ser. Så Så att negativ en halv skulle jag börja med och det skulle ett och ett halvt varje två steg där och tre steg där så det skulle vara det hållet. Så vi tittar på den nu då så ser ni att de träffas i tre och fyra jag ska bara förtydliga X3 och IR4 och det är också okej okay med den om ni har ingen miniräknare men det bästa att ni kan göra är att ni läser det. Ni läser till exempel. Ni löser den här också med algebraisk. Jag har visat åtminstone jag har visat tre sätt att uh, räkna den. Okej, okay. med räknare, med papper och nu är det algebraisk. Så om jag har den här då. 2 X. Minus y är lika med 2. Kallar jag den för ekon 1. Sen 3x minus 2 i Kallar jag den. Är lika med 1. Eller kallar jag den med 2. Jag ska lösa ut i Därför det enklaste. Så lös ut. Nej, lös ut. i i ettan. Så har jag plus y där. Plus y där och minus två där och minus två där. Så vet ni redan att jag har 2x minus 2. Den här är noll. Och den där är också noll. Och det är för er i. Så kallar jag den. 3n. Inte 1. 3. Om jag är klart med den. Där är använda så att ni. Har olika panna. så sätt in. i 2 I, därför att ni har använt 1 så ni måste använda 2 Så vi har 3x minus 2 i eller lika med 1 så har vi 3 multiplicerar med x minus 2 multiplicerar med i, är hela den här. Här har vi 2x minus 2 eller lika med 1 eh, och sen multiplicerar vi in negativ 2 multiplicerar vi med 2x är negativ 4x Negativ 2 multiplicerar vi med negativ 2, det är positiv 4 är lika med 1. Så har vi negativ x minus 4 där. Jag vill inte ha den, minus 4 där också. Så har jag Ay, Den här tar jag bort, det passar inte riktigt den. Här passer, jag bort den här tar Så att ni ska inte bli förvirrad. Nu har jag negativ x. nu. Negativ x är lika med Den här är noll. Negativ 3. Dividerar man negativ 1. man negativ 1 så har man positiv x är lika med positiv 3. Där har vi hittat redan, x. Vad hittade vi på andra? Vi hittade så här. 3 och 4. Och då hittade vi redan X är 3. Det bara är bara Y kvar. Ska vi titta in då. nu då? I. Z. X, i 3. Jag ska använda tre igen. Så R2 multiplicerar med 3 minus 2 Jag är lika med Y. 36 minus 2 är det 4 är i. Så har vi i eller fyra. är 4. Det exakt samma som vi hade där. Och vad hade vi, med? vi mer? Och där. Alltså 3 och 4, den där punkten. Så, det kan ni göra.